Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa massa nytt smink igen. Jag har bland annat grejer från MAC och Pure. Jag har nya foundations från märket SAU. Jag har en concealer från Essence. Jag har hela Beauty Acts SPF-serien som de har släppt. Jag har också den beryktade Hoola Glow. Jag har lite andra produkter från Benefit, bland annat deras färgade läppbalsam. I am very excited for today's video. Så, jag tänker att vi helt enkelt hoppar in i den här lilla videon. Och det första vi ska börja med idag är brynen, tänkte jag. Och det här är Brow Fix ifrån Catrice och det är deras Soap Stylist. Och det här är alltså en, vad heter det? Alltså en brow soap helt enkelt. Så jag kommer ta misten som jag senare ska använda på ansiktet. Det är Clinique Moisture Surge Face Spray. Och spraya lite här i, nu ska vi se. Jag tar en liten spoolie. Och gör ett litet guckliguck. Och sen precis som en vanlig brow soap så borstar jag upp mina bryn. Where I want them. Okej, den är lite svår att få upp på penseln, tänker jag direkt. Den är inte lika, som man säger, den blir inte lika krämig som de brow soapen som jag brukar använda, till exempel Makeup Meccas. Men vi ska se hur den torkar om en liten stund. Men alltså den ställer sig upp som vilket brynsoap som helst. Jag gillar verkligen den här penseln från Beauty Bay, tänkte jag säga, Beauty Blender, för att den har som en liten kam också på sig. Vilket gör att man kan sortera upp brynen så att det inte blir så hårda klumpar liksom. And I really like that. Men jag sätter dem så och ser, väntar lite stund och ser om de stenar när de ska. Men jag älskar verkligen förpackningen på den här, kan jag ju säga. Mycket mer än de andra, mycket smidigare förpackning. Och Catrice är också otroligt billigt, finns på typ Lyko och så. Väldigt, väldigt billigt och det är faktiskt ett av mina absoluta favoritbudget. Märken. Jag har ingen ögonskuggsbas idag. Nu ska vi se, jag har massa grejer här framför mig. Så jag använder den ögonskuggsbasen som jag brukar använda. Det är ju från märket P. Louise. Deras nummer 02 använder jag. Och sen hoppar vi in i lite ögonprodukter. Jag har en helt ny svamp här. Det här är från märket SAU. Och SAU är ett jättetrevligt märke som jag testat innan. Det är SAU Essence of Beauty. Nej, Essence of Nature såklart. Och det står att det är en blender sponge. E-sponge blender. Den är väldigt mjuk, jag har redan varit och blött den för att jag skulle slippa och resa mig, det första jag gjorde. Och jag hjälper bara till att blända ut ögonskuggsbasen också med den här. Den är väldigt, väldigt mjuk. Den kändes väldigt hård när jag, innan jag blötte den, men den är väldigt, väldigt mjuk faktiskt. Och följsam, det blir kul att se mer hur den applicerar basmakeupen sen, jag ville bara visa att jag använder den. Paletten som jag ska testa idag är ifrån märket Pure Cosmetics och det är deras Visionary 12 Piece Eyeshadow Palette. Och jag är excited, kan jag säga. I'm very excited. Paketet jättefint. Paletten vit, alltså. Ooh, nice. Det är bara skimmer, eller? Eller är de här kanske inte skimriga? Nej, okej. Okay. De var bara satiniga. Nu fattar jag. Mycket skimmer, men också lite annat. Låt oss testa. Jag tar en Hiccup 408. Och sen tror jag att jag tar Rebel som är här, som är en mörk, oj vad smuliga skuggor, de flög överallt, mörklila eller mörkröd slash lite lila. Oj vad mjuka skuggorna är, det ramlar ner väldigt mycket och det är väldigt mycket pigment här i pärnen. Så man får verkligen jobba med en försiktig hand. Gud vilken fin färg, ah, så himla fin färg. Okej, den första färgen då, jag tror den heter Rebel. Jättefin, otroligt pigmenterade. Nu har jag skuggat hela mig. Otroligt smuliga, så det får man tänka på bara. Sedan tar jag i alla fall en Morphe blending brush. Och jag tror att jag tar färgen Role Model, som är här ute. Som är en ganska ljus mav. Gud vad pigmenterade de är. Och sen bländar jag upp till så här för att få till ett sotad i ytterkant liksom. Och jag lägger det över den här skuggan då för att det verkligen ska bli en gradient hela vägen upp. Så himla fin färg på de här färgerna verkligen. Jag älskar de här lite mer plum,
tonerna. Jag tycker att det är jättefint på de flesta ögonformer. Alltså de här bländar så himla fint. Jag har någonting i näsan. De här bländar så himla fint. Herregud. Det säger bara swoop eller swoop. Så är det bländat. Verkligen så fin färg också. Okej, matta skuggorna. 10 av 10. Supervacker formula på själva... Ja, men på själva formulan. Eller vad man ska kalla det liksom. Superfint. Jag tar en platt pensel. Även den här är... Den är från Zoeva förresten. Vilka ska jag använda då? Jag gillar ju verkligen lila. Till... Eller... Jag gillar verkligen guld till lila. Så att jag tror att jag tar den här som heter Leader här nere i hörnet. Okej. Med den här penseln var det i alla fall inte utmärkt. Men med fingret. Holy moly. Så bländar jag lite med penseln då. Okej, med pensel. It was a no-go. Jag ska testa en till pensel. Det här är en MAC 217. Ska vi se om det blir bättre. Bättre definitivt, men mycket, mycket enklare med en... Med ett finger. Det blir mycket mer pigment. Med fingret. Det kan jag säga direkt. Jag kan säga på en gång att jag föredrar verkligen skuggorna, de matta skuggorna. Framför de skimriga. Eller den där skimriga i alla fall. För att de är väldigt svåra att applicera. Och när jag börjar blända med pensel sen. Så typ ramlar det bort. Ska testa med en tredje pensel. Nej. Ingen skillnad. Alltså de är fina och så, det är inte det. Men jag som har naglar så här, det är lite svårt att applicera det. Det var lite bättre med en sån här lite spretigare, vad ska man säga, en liten hårdare pensel med lite grepp. Jag testade den bredvid som heter Dreamer. Precis samma pensel. Så ska vi se hur det blir initialt. Den här penseln var lite bättre, men alltså det var ju tredje penseln jag testade. Och de där andra två penslarna är sådana som jag använder i stort sett varje dag. Så det blir lite negativ... Alltså, jag måste kunna använda dem i alla penslar jag har typ. Eller vad man ska säga. Men jag menar, de är ju jättefina. Det kan man ju inte säga någonting om. Men lite svårare att jobba då. Kolla vad mycket pigment det är på min kind. Det kommer ju också vara ett problem för många människor. Inte för mig, som gör mitt smink... Eller min bas efter ögonen. Nu tar jag bara den stora fluffiga penseln som jag använde först. För mig inga superproblem liksom. Men för många andra tror jag att det kommer bli det. Jättefint dock. Men alltså den guldiga har ju typ försvunnit. Jag ska se om jag kan packa på det lite till. Men de liksom bländar inte. Inte jättefint om jag ska vara ärlig. Det kan också bara vara just den här skuggan som är lite tricky. För den ljusare var ju onekligen finare. Men det ligger inte jättefint på ögat. Det måste jag faktiskt säga att jag tycker att den inte gör. Men jag kan ju säga att mängden fallout är ju ganska galen. Jag har ju en Dazzle Liquid Eyeshadow som jag hann att glömma bort nu. Det är ju jävla standard när jag testar saker. Men vi kan väl se om den kanske kan få vara med. Den är typ en, det är en flytande skugga ifrån MAC som är, vad ska man säga då? Den är så här nämligen. Iridescent heter det nog. Vi ska se. Jag klabbar ut lite här på handen. Sen tar jag lite här. Gud, jag vet inte om jag kommer förstöra det här nu. Nej, kanske inte. Jag tror jag ska jobba med handen igen. Åh, den här var jättefin. Allt jag gör är alltså klappa in den här på locket över. Och det här blev mycket bättre än de där skimriga. Det tycker jag verkligen. Jag föredrar i alla fall med skimmerskuggan uppe på. Det här hade också varit jättefint, men jag föredrar faktiskt det. För att jag tycker inte att den guldiga skimret var så himla fint alltså. Jag gör inte det. Nej, jag tycker att den blir lite fläckig. Och lite, alltså ju närmare jag tittar på det liksom så tycker jag liksom att det blir fläckigt. Och att den fäster inte riktigt uppe på den matta skuggan. Och det är liksom ett problem tycker jag. I don't like that. Jag kan också säga... Att Catrice Brow Soapen, den har torkat ner lite grann. Men den har lämnat som ett vitt cast på mina bryn. Och det gillar jag inte alls. Så den här videon går inte jättebra. Men man kan inte gilla allting såklart. Jag tar nu lite av den här skuggan har torkat. Alltså den ja, skimriga liksom. Och bara sotar in lite av det lila igen.
så att det blir sotat i kanterna. Jag gillar som sagt verkligen att matta den här paletten, men de räcker ju inte för att kompensera för de skimriga. Ja, det är som det är, hörni. Jag har en mascara också att testa, sen ska jag gå och tvätta bort det här under ögat. Jag tror att jag kommer behöva hämta lite oljerengöring, för det är så mycket. Nu har jag i alla fall Chubby Lash Fattening Mascara ifrån Clinique, och det här är deras Jumbo Jet, alltså den svarta. Den är huge! Jag glömde bort att slänga kartongen. Den är enorm, jag ska se hur wanden ser ut. Åh, jävlar! Vilken wand. Oj, oj, oj. Nu ska vi se här. Den här ska tydligen vara helt galet bra. Det är många av er som har rekommenderat den här till mig faktiskt. Jag har ju mycket längre fransar nu. Jag ska ha lösögonfransar så jag skiter i det nu. Men jag, om jag böjer dem nu så ser mina fransar faktiskt riktigt bra ut. För jag har ju använt fransserum i ja, en månad kanske lite mer. När jag spelar in det här alltså. Så jag märker jättestor skillnad verkligen. Oj. Den är väldigt separerande. Jag tycker också att de blir väldigt, väldigt långa. De syns till och med utan att jag byter dem. Oj, den här gillade jag jättemycket heller. Jag gillar den verkligen. Jag tyckte den var supertrevlig verkligen. Men, you guys know me. Jag ska sätta på mig ett par lösögonfransar. Men jag går och sveper bort det här bara. Alltså brynen ser dock jävligt nice ut, fast det har lämnat lite av ett vitt cast på det. Men jag går och sätter bort under ögonen och sätter på ett par lösögonfransar och så fortsätter vi med basen. Vroom vroom hörni, alltså brynen ser riktigt bra ut. Nu har de liksom lagt sig lite till, så jag vet inte om jag tycker att det är så mycket white cast längre. Det ser bra ut tycker jag. Jag måste bara se hur stela de är. De är rätt stela alltså. Jag kan ju flytta dem lite grann liksom, det kan man ju med vilken brow soap som helst. Men fan, Catrice brow soapen får godkänt ändå. Ögonen får också godkänt, och fransarna får definitivt godkänt, de är inte nya, det är Your Lashes Style i juli. Så fina. Nu ska vi testa de här hörni. Beauty Act har släppt 4 stycken SPF-produkter. Det är bara SPF 25, men det är i alla fall bättre än ingenting. Och vi börjar väl från ena hörnet. Det här är lite hudvård och de kan givetvis inte recensera, men jag tänkte att vi kunde få första intrycket här i alla fall. Det första är Daily Shield Protective Serum. Ska vi se. Oj vad lätt det var. Åh, oh, jag fick tag i det innan det kom på min. Ska vi se här. Oj vad lätt den var ändå. Otroligt lätt i konsistensen. Ser inte ut att lämna något typ av white cast. Men det är ju bara SPF 25. Jag vill notera att jag använder inte de här som enda skyddet. Nu är det ju 4 produkter, så rent krasst antar jag att jag skulle kunna ta tillräckligt stor mängd för enda skyddet. Men kolla vilken glas finish. Den är jättelätt och tunn i konsistensen. Det står att det är en ultra lightweight face serum, och det är det verkligen, den är superlätt. Som en further shield for skin. Den är icke jag kan inte ens uttala det. Den kommer inte klogga huden. Wow, kolla lystern. Den här skulle jag kunna använda som ett lysteserum. Holy shit, vad fin. Okej, okay, sen har vi då Daily Shield Melting Cream. Och det här är alltså dagkrämen antar jag, också med SPF 25. Jag har redan återfuktat min hud lite grann idag. Men det är några timmar sedan. Så, we can never have too much. Och som sagt, jag använder inte de här produkterna nu liksom stor mängd för att vara ett fullvärdigt solskydd. De doftar ingenting, utan mer som ett kompletterande liksom. Jag vill att det ska vara snyggt under makeup, det är liksom målet. Det här är preppande produkter, med lite extra solskydd tycker jag. Men gud, kolla huden, snälla. My god. Kolla på lysten. Jag ser ju galen ut, den här vill jag använda fler gånger kan jag säga. Ögonkrämen ploppar vi också till, Day Shield Eye Cream. Det här är alltså en sol, eller en kräm, eller en ögonkräm med solskydd i. Det har jag aldrig använt innan. Och det är deras, jag har deras retinol SPF, eller vad heter det, retinolögonkräm, och den är i samma tub. Okej.
Ska se hur underögat känns alldeles strax. Bara dutta ut det lite. Den där applikatorn är ju fruktansvärt skön. Lite kylande sådär. Jag ska se ifall... Jag kan säga direkt att runt munnen där jag har eksem, där gör det faktiskt lite ont. Eller ont, det kommer säkert lägga sig snart, men SPF är ganska starka produkter och det är inte alltid det funkar med mina eksem. Oj, vad röd jag blir här nu. Det är nog eksemområdet. Där funkar de inte jättebra för mig. Men resten känns jättebra, min hud ser ju cray cray in a good way ut. Men alltså de sticker ganska mycket, den här ögonkrämen är inte jätteskön att ha runt ögonen. Jag känner direkt liksom hur det bränner i ögonen. Nej! Kolla, mina eksem, jag blir helt röd så här. Jag undrar om det var kombon. Eller inte. Ni ser, jag blir röd hela jag. Jag kan inte ha de här. Synd. Alltså jag skulle nog fan ändå säga att det blev en allergisk reaktion. Kolla vad röd jag är igen. Jag vet inte om ni minns det. Men när jag gjorde en test av nytt smink förra gången, då fick jag också en allergisk reaktion. Och det är ett litet tag sen. Men alltså... Ursäkta. Så jag tror att jag får ta en liten paus igen. Jag har bara smörjt in ansiktet lite nu med en ansiktskräm för att jag inte skulle bli för torr. Men jag får nog vänta lite. Under tiden så gör jag ett litet så här skin perfecting test på den här. Jag vill verkligen säga att jag brukar aldrig få... Alltså primern sprutar jag ut lite här i mitt armväck nu. Så får den sitta där en liten stund så ska vi se hur jag känner. Men alltså jag brukar ju nästan aldrig längre... För några år sedan fick jag allergiska reaktioner hela tiden. Men alltså jag får aldrig det numera. Så jag är lite chockad, men jag måste säga att jag tror att det här är en allergisk reaktion till. Så jag låter det lägga sig, men det blir absolut inte lika farligt som förra gången. But it is again. Så jag chillar lite. Och så får den sitta där så får vi se om jag testar den. Okej, så det har gått en liten stund. Och jag är lite varm fortfarande, men det gör inte ont längre, det kliar ingenting och så, det har redan lagt sig. Jag vågar dock inte, jag har inte blivit någon röd här i armhål eller i armväcket på SPF primern, men jag vågar inte testa. Jag kommer testa dem lite igen senare och se om det var en specifik produkt av det eller alltihop. Men jag vågar i alla fall inte chansa. Vi går vidare till foundation. Jag har smörjt in ansiktet nu med Hiccups Glow Primer bara för att jag ska, eller Glow Moisturizer, bara för att få lite bas så att det inte känns fel. Nu ska vi testa de här. Det här är Saus Foundation Stick heter de bara. Och jag har fått några olika färger. Jag tror att den här färgen kan funka ganska bra. Det här är ett märke som jag har testat tidigare på kanalen lite grann. Och de här foundation sticksen fick jag för ett tag sedan, men jag har liksom inte kommit till dem än. Men det looks really nice. Jag fick ju då en, nu behöver jag nog ta ganska mycket och ni behöver nog inte ta så här mycket, men eftersom jag är så röd så vill jag täcka det liksom. Det här är färgen 772, jag fick några färger till men 772 blir nog bra. Sen kommer ju då den här svampen med. Jag brukar inte gilla att använda, oj den var väldigt krämig, okej då. Jag brukar inte gilla att använda en svamp så himla mycket med en kräm foundation på det här sättet eller en stick. För de brukar inte vara krämiga nog så man får dra ganska mycket. Och det får man fortfarande. Jag tror att jag går in med den lite alldeles strax. Jag tar en foundation pensel först tror jag. Och jobbar ut den här. Jag fick ett litet pamflett med den här. Alltså om den här foundationen. Men som ni kanske vet vid det här laget så gillar jag att testa saker innan jag läser för mycket om dem. För att bilda mig en egen åsikt och sådär. Jag skulle säga att den är ungefär medium täckande. Den här foundation färgen är nog riktigt bra på mig. Det är nog bara att jag, nu när jag är röd under så ser det lite galet ut. Den bländar väldigt fort. Och väldigt smidigt. Den går också väldigt långt. Jag skulle gissa att den här är ungefär ett lätt till medium täckande i sig själv. Och nu tog jag ganska mycket så det är ungefär en medium skulle jag säga. Fin finish, en satin finish skulle jag säga också. Den har en ganska fin täckningsförmåga, den har verkligen färgen som jag valde då, 772. Oj, nu är den åt fel håll. Nu ska vi se, nej men
Det här är lite svårt för det här är som refills, så den ibland ploppar den upp liksom ur den här. Men färgen som jag fick här då, eller som jag använder nu, den är ganska gul. Jag ska ta lite till på näsan, den fortfarande var ganska röd. Men det ser bra ut. Den ser riktigt fin ut måste jag säga. Och som sagt, det är en kräm. Så att det är inte en flytande produkt och då blir det alltid en liten annan typ av finish. Men den sitter faktiskt ganska fint för att vara en spick. Jag är ganska torr och nu givetvis till jag tvättade ansiktet igen liksom precis innan jag började filma nu liksom. Så är jag ju givetvis lite torrare, men den här ser riktigt fin ut. Ni ska få en närbild, men jag sätter på mig concealern först så får ni en liten check in på den. Men den ser väldigt väldigt fin ut måste jag säga. Fin lyster också. Concealern som vi har är från märket Essence och det är deras Skin Loving Sensitive Concealer Covering och Caring. Och jag har den i färgen 10 Light. Ja, det blir nog ganska bra färg tror jag. Den här är också ganska gul, vilket är bra nu då för att slå bort det röda lite mer. Ska vi se, jag lägger ganska långt ner på kinden än vad jag brukar, bara för att jag vill ha bort den där rodnaden som kom av reaktionen. Jag vill bara säga angående, oj vad fint den här bländade. Wow, jag vill bara säga det angående reaktionen, att det är ganska länge sedan jag spelade in förra testa nytt smink. Och det har inte varit några konstigheter än det, jag var lite känslig i typ en dag sist. Och nu då så har det hänt igen. Och jag tror inte att de sakerna har någonting med varandra att göra. Jag har nog bara haft lite otur att jag råkade liksom testa två grejer som inte funkade. Den här concealern är vansinnigt fin. Essence är otroligt billigt också. Så det var ju roligt. Finns också, jag tror bara att Essence säljs på Lyko i Sverige. Men alltså wow. Jag behöver definitivt sätta den under ögonen. För att den är väldigt glansig. Men ni ska få se hur den ser ut. Men min bas ser faktiskt riktigt fin ut. Jag ska zooma in lite grann så ska ni få se. Och så sänker jag ju alltid ljusstyrka givetvis för att ni ska se. Och då får vi inte döma så mycket att jag är lite röd och så på kinderna. Men alltså det är en väldigt fin lyster i huden måste jag verkligen säga. Och jag gillar brynen mer och mer. De sitter verkligen där de ska trots att jag har tvättat ansiktet och lite så. Här ser ni också ögonskuggan. Everything is really pretty. Alltså jag gillar verkligen den här finishen. Den är superfin verkligen. Så roligt. Den här concealern var ett stort ringande ja. Det tråkiga med concealer, eller med Essence, är att de har inte ett speciellt inkluderande färgutbud. Och det tycker jag är tråkigt. Det gör mig ledsen. Men det är som det är. Det ser så himla fint ut. Jag har ett pressed mineral makeup puder ifrån Pure. Det är deras 4-in-1. Och när jag frågade er för några månader sedan, jag har testat ganska mycket Pure för att jag har hört så mycket bra. Och den här har ju blivit en tvärfavorit hos mig. Det är deras Push Up 4-in-1 Sculpting Concealer. Och den här har fått så himla bra betyg, även som ett setting powder. Men det är ett 4-in-1. Nu ska vi se här, den är lite inplastad. Det är ett 4-in-1, så det är både en, alltså den går att använda, nu ska vi se om jag har någonting att bryta upp den här med bara plasten. Den går att använda både som ett setting powder och på egen hand. Den är liksom rejält pigmenterad så att du har lite täckning från den liksom. Så att den kommer så här. Oh, jag gillar verkligen kompakten. Den känns väldigt lyxig och fin. Jag brukar sätta med en powder puff, men jag har inga rena så jag tar en liten pensel. Färgen som jag har det här, det är LG2. Se till att det inte har lagt sig under ögonen. Ordentligt pigmenterat puder kan jag säga. Ser också ut att ha lite täckning i sig. Och som vanligt som ni vet med puder är ju att det mattar ner givetvis. Oj vad fint under öga. My god. My god. Det här verkar re ut sig ändå hörni. Reaktioner och allt. Okej, det här pudret var helt vansinnigt fint. Alltså mina underögon ser så nice ut. Gud vad roligt. Jag pudrar också lite så här. För att jag vill att det ska sitta hela dagen sen. Alltså wow! Really really pretty! I really like it. Jag gör klart mina ögon lite snabbt och då kommer jag använda samma skuggor bara. De här matta under ögat också.
Jag måste också säga att den här Chubby Lashen ifrån Clinique är skittrevlig. Den separerar jättefint och trots att den är väldigt stor så kommer den åt mina underfransar. Så det är ju verkligen ett bra betyg tycker jag. Gud, jag är lite varm i ansiktet efter the reaction. Jag har ju Clinique's Moisture Surge Spray som jag använde lite tidigare. Till setting, eller till, vad heter det? Till sopen. Gud vilken fin mist. Det här är ju inte en setting spray men den har bland annat glycerin i sig som gör att det kommer att suga fast allting, men framförallt massa fukt. Och I really like that. Den är, det jag tror att den har ganska mycket alkohol i sig. Den har en fett alkohol, den har aloe vera vatten i sig. Den är i alla fall inte isopropanylalkohol eller något annat liksom superuttorkande i sig, utan det känns faktiskt ganska bra. Jag ska låta den torka helt innan vi applicerar resten av produkterna. Till basprodukter då, alltså typ bronzer och sånt, så har jag två stycken saker. Först och främst ska vi prata om Hoola Glow. Den kommer med en sån här liten, oj, en sån här liten borste som jag aldrig använder. Det här är alltså Benefits Hoola fast i en mer glowig variant. Och det är ju fantastiskt. Det som är tråkigt är att de skulle ha släppt alla Hoola bronzers tycker jag i en skimrig variant, eller den här formulan då. Det här blir ju lite exkluderande liksom, men we'll see. Jag använder en stor fluffig pensel som jag gillar att använda till bronzer. Det här är Hiccups stora puderpensel. Och sen applicerar vi. Hoola funkar ju på otroligt många hudtoner, men långt ifrån alla. Oh, men den är fin på mig. Oj, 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 vad fin. Otroligt fin glow. Jag lägger lite på näsan. Okej. Okay. This looks real good. Alltså kolla vilken lyster. Det är verkligen en lystrig produkt. Det måste man ju verkligen säga. Fantastisk fin faktiskt. Alltså Hoola är ju en klassiker av en anledning. Det måste ju vara en av världens mest sålda bronzers liksom. Det är bara gissar jag nu, men det måste vara så. Och den här glow-varianten kommer bli en dröm i sommar. Oh, I'm very excited about this. Den här lilla borsten kan de sluta ha med. Jag antar att kanske många använder den här, men alltså, I would never. Fuck it. Men Hoola Glow är jättefin. Vi går också in med den här. Det här är Foroscope Earth Angel. Det här är deras senaste ansiktspaletter. Och i den här lilla busen så finns ju då, den ser ut så här. Nu ska vi se. Den ser ut så här. Och det är då givetvis original Hoola. Sedan är det Georgia som är en peachig blush. Sedan är det Cookie som är highlighten. Har jag en annan highlighter? Nej. Cookie har jag redan testat men jag ska använda den som highlighter ändå. Och Honeymoon som är den exklusiva rouget i den här. Och jag tar samma pensel här och sen blandar jag tror jag Georgia och den nya Honeymoon som rouge. Åh vad fin. Den luktar lite tvål förpackningen. Jättefin även här. Den här kommer i flera uppställningar för övrigt. Den här paletten. Jag vet inte hur många, den här har jag fått utav Benefit. Jag vet inte hur många uppställningar men jag såg på, om det var på Sephora's hemsida, att den här fanns i flera uppställningar. Och den här fick jag då givetvis också från Benefit. Och jag har redan köpt en sån här, så en sån kommer någon av er få hem framöver i någon tävling. Men jag är så himla lystrig just nu. Alltså min bas är unbelievable. Jag behöver nog egentligen inte så himla mycket highlighter, men lite får vi såklart lägga. Och Cookie är skitfin. Jag tar en mjukare pensel, det här är kolla bara, det här är en Kaja pensel som är lite, kolla. Jag älskar Cookie, den är galen. Jag har den i singel liksom. Oh my. Det är en av de mest intensiva highlightersarna som jag någonsin har testat. Alltså jag kommer glowa idag. Solen kommer bli bländad utav mig. Och det är på tiden för jag blir bländad utav solen. Holy shit. Jättefin palett. Jag måste titta hur de andra paletterna ser ut, men den var jättefin. De här kommer jag absolut använda massor i sommar. Really, really pretty. Vad har jag kvar? Vi kör lite mer mist. För sakens skull. Alltså jag älskar ju att mista ansiktet. Speciellt mellan stegen liksom. Jag tror att det är läppar kvar. Och där har vi också då Benefit. Jag kan säga direkt att jag har fått två stycken färger. Men den här har jag mycket svårt att se att jag kommer använda. I alla fall inte till den här looken. Ja, det kanske passar till den här looken. Det här är alltså Berry. Och den här ser ut, förpackningen ser ut så här. Jättefin. Och den ser ut så här. Den här kanske passar perfekt. Vi tar den här hörni.
Det var förpackningen som skrämde mig lite grann. Det här är alltså färgen Berry och jag har också fått Pink Rose. Oj! Mycket mer pigmenterad än vad jag trodde. Det här är ju liksom ett färgat läppbalsam. Och jag älskar ju det. Alltså så mycket. Men de brukar inte vara så här pigmenterade. Alltså det är inte någonting dåligt. Det här blir ju mer som ett väldigt återfuktande läppstift. Men fin färg till det här eller? I must say that I think so. Gud, mitt hår har ramlat ner här på sidan. Jag får fixa det när jag går hemifrån. Men wow, och så mina nya naglar till det. Åh, så fancy. Alltså gud, min hud just nu. Jag ska fixa till håret lite grann och så ska vi prata. Alltså jag har inte varit så här glowing på otroligt länge, men jag känner mig faktiskt väldigt, väldigt fin. Sammanfattningsvis så finns det några vinnare. Jag tycker typ att läppbalsam är lite för pigmenterade. Jag hade gärna använt en läpppenna under, men väldigt fin. Jag tycker att Hoola Glow och den här skimmerskuggan ifrån MAC är de stora vinnarna. Men den största vinnaren måste ändå vara Bros Soapen. Jag var lite negativ först, men alltså nu har det gått en ganska bra stund. Jag ska se hur de känns. En ganska bra stund. Och jag har liksom tvättat ansiktet och det. Och de sitter jättefint. De är fortfarande rörliga nog att jag kan flytta de här små spröterna, men inte så galet att de flyger iväg liksom. Basen eller den här foundationen, jättefin. Den stora förloraren är ju obviously Beauty Acts SPF-linje. Alltså jag ska testa lite till och se om det är någonting som går hem, men jag har mycket svårt att tro att min hud kommer att tycka om dem. Men överlag ett väldigt bra test. Jag gillade verkligen misten också ifrån Clinique. Den blir superhärlig tror jag, när man behöver lite extra fukt. Så roligt, testa nytt smink, men inte den bästa på länge kan jag säga. Jag är också lite besviken ju på Pures skimriga skuggor, det måste jag också säga. Men tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att jag fick en allergisk reaktion. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Tryck jättegärna tummen upp om du gillar den här typen av videor. Och så syns vi igen snart. Hejdå!